Heltidsbarn. Uttrycket beskriver ett så kallat jobb där ungdomar får betalt för att ta hand om sina föräldrar, där unga vuxna stannar hemma, trots att denna skyldighet allmänt ses som en medfödd egenskap hos människan. En expert ger sin syn på saken. The invention of the term Enligt officiella uppgifter som publicerades i år överstiger Kinas arbetslöshet 21 procent. Det innebär att nästan 2,5 miljoner studenter inte kan hitta ett jobb i Kina. En professor vid ett av Kinas främsta institut, Pekings universitet, räknar dock med att den verkliga siffran ligger på över 50 procent. Dubbelt så hög som den siffra som Peking har offentliggjort. Enligt den kinesiska arbetsförmedlingen är 13,3 procent av de nyutexaminerade studenterna nu klassificerade enligt denna term. På en kinesisk social medieplattform för erfarenhetsutbyten har över 4 000 användare samlats för att dela med sig av sina erfarenheter av denna framväxande trend, delat inlägg eller kommentarer och diskuterat sina erfarenheter som heltidsbarn. En del anser att det är en kortvarig fas att vara heltidsbarn medan andra menar att det kan vara ett val av livsstil. Under Pekings treåriga noll-covid-19-politik avbröt strikta nedstängningsåtgärder den ekonomiska verksamheten i stor skala. Många små och medelstora företag stängde ner. Och när leveranskedjorna stod stilla började många utländska företag med verksamhet i Kina söka efter grönare betesmarker. De flyttade produktionen till andra länder. Den tröga ekonomiska återhämtningen efter covid-19 har särskilt drabbat unga vuxna. Nu är Kinas arbetsmarknad mer skadedrabbad än någonsin och landets ungdomar känner av effekterna.